Alltså, över förväntan kan jag säga. Jag har inga förväntningar på intervjuer. Jag tycker inte det är, jag känner mig inte så bekväm. Jag tycker inte det är superkul, men du var okej. Ja, ah, titta. Jag var okej i alla fall. TV-fabriken från Malmö med en av de mest kända TV-profilerna här, får man säga. Kanske det. Ja. En av många. Vi har ju pratat om allt från hur nya Antikrundan blir. Precis, det program vi sänder istället för Antikrundan eftersom vi inte kan åka ut. Och du, Ann, du pluggade ju på Journalisthögskolan i Göteborg och Precis. Hade Janne Josefsson som lärare. Det får ja. Vi också veta hur det var. Det får ni ju veta. Och hur Björn Ranelid var som lärare. Han var nämligen min filosofilärare på gymnasiet. Det är därför jag är som jag är, kanske. Allt händer i Ystad och i Malmö. Ett nytt avsnitt finns ute nu på Spotify, iTunes och Acast.